Välkomna till slutspelsnack i samarbete med Garant, där vi ska ladda upp inför semifinalserien mot Frölunda. Den drar igång redan imorgon här hemma i Vida Arena. Vi ska ladda upp tillsammans med inga mindre än Joakim Blickfeldt och Glenn Gustafsson. Välkomna! Tack! Det är bra uttal där på namnet. Jättebra. Vi diskuterade det här precis innan, hur du uttalar ditt efternamn, och det visar sig att alla har sagt fel en hel säsong. Ja, men det på danska är det Blickfeldt. Blick med K? Ja, fast det stavas med CH. Ja, så lite lurigt. Ja, men nu vet vi det för fortsättningen. Hörrni, vilken kvartsfinalserie det blev mot Luleå. En matchserie som skulle komma att bli hela 7 matcher. Hur var känslan där inför Game 7? Nej, men det var klart speciellt att kliva ut i en Game 7. Men otroligt roligt var det. Jäkla tryck på läktaren och ja, vi kommer ut och gör en bra match och skönt med vinsten. Har ni spelat någon sjunde avgörande match tidigare? Nej, det var min första. Ja, min också. Mm. Hur är det att förbereda sig för en match där det är vinna eller försvinna som gäller och allt verkligen ställs på sin spets? Det är roligt. Det är ju vinn eller försvinn. Så det gäller ju att vara redo för början. Men tog det ju egentligen som bara som en vanlig match. Bara ut och spela. Mm. Ja, men det är väl den känslan man försöker hitta i alla fall. Liksom. Det är väl klart att det är anspänningar innan och allt sånt där. Men vi vet vad vi kan liksom, och gå ut och spela vårt spel helt enkelt. Mm. Ni visade er vara det mest mentalt starka laget och ni gick segrande ur. Igår blev det klart att det är Frölunda som blir er semifinalmotståndare. Hur gick tankarna när det blev klart? Nej, det är alla är bra lag liksom, så det blir en rolig utmaning. Rolig arena att komma till och spela där nere också, så det ja, är ett bra lag vi får möta. Trodde ni det på förhand att det skulle bli Frölunda, eller hade ni någon ni trodde att det skulle? Jag vet faktiskt inte, det är båda två jättebra lag. Rolig kvartsfinal och följa med. Ja, så Frölunda vann, det är bara roligt. Vi får möta dem. Mm. Trycket här i kvartsfinal 7 var ju helt magiskt. Stora delar av matchen så stod hela publiken upp och det var ju ett riktigt bra tryck som du var inne på, Glenn. Hur är det att spela när man får det stödet som ni fick i den matchen? Nej, men det är sjukt kul. Man får en extra boost och liksom, ja, med publiken kan man mer påverka matchen liksom. Så nej, det är väldigt roligt. Mm, publiken fick verkligen 10 av 10 MVG och guldstjärna i boken. I nästa inslag ska vi titta på fansens fråga. Dagens fråga kommer från säsongsabonnenten Emanuel, som faktiskt bor i Skåne och åker till varenda hemmamatch för att titta på er. Beundransvärt. Mm. Han undrar det här. Tjena grabbar, tack för en fin grundserie och lycka till i semin och resten av slutspelet. Jag tänker på det här med byten under match, någonting som man funderar ofta på som åskådare. Hur funkar det? Byter ni liksom alltid rakt av mellan positionerna och mellan kedjorna? Eller liksom, hur håller ni koll på det och hur snackar ni med varandra under själva matchen? Det hade varit kul att veta lite mer om. Tack så länge och lycka till framöver. Mm. Spännande fråga från Emanuel. Hur funkar det med byten egentligen? Nej, det är väl inte svårare än så att man håller koll. Jag som vänsterforward typ oftast så håller jag koll på vem som är vänsterforward på isen. Och så, ja, när han vill byta så hoppar jag in helt enkelt. Så det är lite svårare än så. Ja, men alltså, det är ju Jörgen som säger till innan vem som ska ut. Så det är bara och hålla sig redo och lyssna på vad han säger. Är det ofta det händer att den man ska byta med liksom stannar kvar lite för länge på isen så man får mindre speltid, att det blir lite irritation? Nej, nej, det händer inte ofta. Det skulle jag inte säga. Nej, tycker jag inte. Men det blir ju fel ibland. Ja,
Det är mycket som händer liksom på isen. Det går ju snabbt, så det gäller att vara på tårna. Mm. Kvartfinalserien har ju bjudit på väldigt mycket känslor, spänning, dramatik. Vad tror vi att en semifinalserie mot Frölunda kan innebära? Nej, men det blir väl samma grej helt enkelt. Nu är man inne i det och kommer kanske byggas på ännu mer. Så man försöker påverka varandra liksom, och ja. Det gäller att hålla känslorna under styr. Mm. Ni har vunnit 3 av 4 grundseriematcher mot Frölunda, men vi vet ju att i ett slutspel så är det ju helt annorlunda. Har ni kikat någonting på Frölunda? Lite, men vi kommer att kika lite mer på dem imorgon bitti. Vi vet ju husad hur de spelar. Och vi vet också att de är jättebra på hemmaplan. Så det gäller bara att göra sig redo. Mm. Vilket spel behöver man spela då när man möter just Frölunda? Nej, men de är väl ett starkt försäkrande lag. Lite som Luleå var. Så det gäller att vara vaken, snabbt till puck, spelbara hela tiden. Och sen försöka flytta upp spelet i deras zon och skapa långa anfall. Mm. Då är det bara en tidsfråga innan du får börja höra Alla heter Glenn i Göteborg igen. Ja, vi får se. Så kan det bli. Vilken får du höra mest, den eller bra Glenn? Ja, men det är nog mest bra Glenn. Den får man höra nästan dagligen. Jocke, har du något smeknamn? Jocke. Det är det? Ja. Mr. Game 7. Ja, exakt. Mr. Game 7 blev det här för... Var det efter målet? Eller? Ja. Mm. Jag såg också Lukas kommenterade på någon bild du la upp igår. Ja. Steinar. Var kom den ifrån? De tycker jag liknar han. Jag vet inte vad heter han. Steinar i Beck-filmerna. Jag vet inte vad han heter. Ja, han är norrman va? Ja, exakt. Ja. Ja, men snygg kille, det är också, så det är lugnt. Vi får lägga in en, fälla in en så här look-alike-bild, får vi se hur lika fansen tycker att ni är. Ni har ju spelat ihop hela kvartsfinalserien tillsammans med Joel Kjellman. Hur har det varit att spela med Jocke? Nej, men jag tycker det känns bra. Jag tycker vi har hittat bra kemi tillsammans med Kjelle. Men det var vi redan innan slutspelet började. Vi fick några matcher ihop och det började kännas bra. Liksom, och, nej, men det känns som det... Det klaffar. Mm. Jocke, vad är det bästa med Glenn? Han jobbar hårt. Mm. Ja, han är bra på att försöka fast dem och få tag i pucken. Och så kommer jag som är lite långsammare in i mitten och gör mig redo för en pass. Så det var jätteskönt att spela med Glenn. Mm. Vad är det sämsta med honom då? Nej, han är bara bra. Han är bara bra? Ja. Jag kan säga det. Jag har faktiskt inte tänkt på det. Komplett. Ja, nej, han har dålig spelsinne. Glenn, du får kontra. Vad är det bästa med Jocke? Ja, det bästa. Du är bra på att hitta ytor och kunna göra mål på. Bra skott liksom. Så han är målskytt. Mm. Vad är det sämsta då? Förväntar jag mig en ordentlig kontring här på dåligt spelsinne. Jag vet att han kan vara lite lat ibland. Ja, spännande. Hörrni, ni verkar ju som sagt trivas väldigt bra ihop på isen, men hur bra ni känner varandra egentligen, det ska vi få se i Lika barn, leka bäst. Lika barn, leka bäst, leka bäst. Jaha, reglerna är enkla. Jag kommer ställa en fråga och den som det stämmer bäst in på, den håller ni upp. Okej? Okay. Mm. Vem har bäst klädstil? Ni svarar er själva. Rätt logiskt ändå. Ni tycker bäst om er egna stil. Ja, vi liknar faktiskt varandra idag. Ja. Typ. Ja, man kan nästan tro att ni har färgkoordinerat. Mm. Erkänn att ni gjorde det igår. Nej, ska det gjorde vi inte. Nej, vi går vidare. Vem är roligast? Det är Jocke. Mm. Kändes rätt säker nu. Ja, men Jocke, han är en rolig prick. Han kommer med mycket roliga grejer, så han får nog skratta. Mm. Vem hade klarat sig bäst på en öde ö? Det är Glenn. Ja. Inte du? Nej, inte jag. Jag måste ha min mobil och någon som lagar mat för mig. Varför skulle du klara dig bäst då?
Nej, men jag tror lite som han är inne på. Jag tror jag kan nog laga bättre mat. Nej, det tror jag faktiskt inte. Jo, men det tror jag. Nej, men kanske bara att han lever i mitt egna sällskap lite bättre, tror jag. Mm. Jag tror du är lite beroende av folk runt omkring dig mer än vad jag är. Ja. Ja, vi går vidare. Vem är latast? Du är inte riktigt säker. Nej, det är 50-50. Jag har tagit steg uppåt, men jag var lat i början. På vilket sätt? Ja, så när man kom hit och var jag nog lite lat, men det är vissa folk som har sagt något till mig så man får steppa upp. Vissa folk? Ja. Är det lagkamrater då, eller är det tränare, eller? Både och. Ja, vi har alla förbättringspotential inom olika områden. Sista frågan, vem är starkast? Ah, fan. Det är Glenn. Ja. Glenn är ju en liten pitbull. Eller hur? Du är ju ganska stark ändå också. Ja, det är faktiskt. Har ni kört armbrytning någon gång? Nej, det har vi faktiskt inte. Får väl avsluta säsongen med några. Mm, vi kör inte den nu innan semifinalserien. Vi kan göra spara det sen. Spara det till bakom kulisserna. Sen, ja, kanske. Jag tycker det. Hörrni, klockan 19.00 imorgon släpps pucken här i Vida Arena för semifinal 1 mot Frölunda. Hur viktigt blir det med en bra start? Nej, men det är viktigt att sätta tonen, att vi kommer ut och spelar vårt spel. Ja, men bygga vidare på matchen vi hade senast mot Luleå här och ja, sätta tonen helt enkelt direkt. Mm. Jocke, vad vill du se i match 1? En vinst, helt enkelt. Mm. Och den får se ut hur som helst. Ja, ja. Varje match gäller. Så det är ju att vinna 4 matcher så går man till finalen. Så att det gäller att få så många som möjligt. Hur kul har det varit att spela final då? Det är väldigt jävligt kul. Mm. Mm. Vi siktar på det. Stort tack för att ni ville gästa slutspelsnack idag. Tack för att vi fick komma. Ja, tack. Och ni där hemma, se till att vara på plats vid Arena imorgon när vi kickar igång semifinalserien mot Frölunda. 19.00 släpps pucken. Säkra din plats på växjolakers.se. Vi ses då.